Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll ska jag göra risotto. Jag har de små gulliga aubergine som måste användas. Så jag tänker jag gör en risotto. Banansalatenlök, vitlök, bara vanlig grönsaksbouillon och sen en aubergine risotto. Nu kör vi. Nu har jag delat min aubergine och så. Så i små bitar. Lök och vitlök. Fräser här i stekpanna. Så jag har två tomater som ser inte så trevliga ut. De är väldigt skrynkliga. Så jag funderar om jag ska lägga på min risotto också. Men jag kan inte riktigt bestämma mig än. Om jag ska ha eller inte. Så delar jag på detta. Och lägger här. Fräsa. Sen in med riset. Och vitvin. Jag har tagit fram min konfiterade vitlök. Jag tror att det kommer att bli jättebra i risotto med aubergine. Så det kommer att ge en fantastisk smak. Så snart är det dags för ris. Och sen är det bara att mata på med buljong. Nu är min risotto färdig. Så jag lägger på lite smör. Och jag har använt min salt som jag gjorde. Det blev jättegod smak. Så. Parmesan är rivet och klar. Så det bara servera nu. Så krämig.